Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allting är superbra med er, för det är det med mig idag i alla fall. Jag sitter här hemma och pluggar. Som ni alla vet så har ju skolorna stängt ner nu på grund av corona. Så det sker distansutbildning istället. Och vi håller på med vårt examensarbete just nu. Så då kör vi det på distans. Egentligen skulle vi gjort massa undersökningar i skolan på äldre patienter, vilket kanske inte är sådär jättelämpligt i dagsläget. Så vi fick tänka om en tredje gång faktiskt, för att vi hade redan tagit ett annat ämne från början. Så vi fick tänka om en tredje gång, så nu håller vi på med något annat helt enkelt. Vi gör en litteraturstudie istället, så vi ska jämföra massa olika tidigare skrivna artiklar och massa vetenskapliga texter och sånt där jobbigt. Men det går framåt i alla fall. Vi har kommit faktiskt en bra bit på vägen och det är bara dag 4 och vi har väl 8 veckor eller sånt på, så att det ska nog gå bra det här också. Jag vet inte om det kommer hända så jättemycket idag, men jag kommer i alla fall börja dagen med att sitta här en stund och plugga och skriva lite och sådär, och sen ska vi ha möte med läraren lite senare. Så jag tänker att jag kommer att sätta mig och skriva lite här, och sen så får vi höras när jag är färdig med det. Pluggat en bra stund, eller typ en och en halv timme, bara i och för sig, men i alla fall. Jag har fått en hel del gjort i alla fall. Nu behöver jag ta och gå ut med lilla vovven, jag är nämligen hundvakt idag. Så jag ska gå ut en liten runda med henne och sen sätta mig här framför datorn igen och fortsätta plugga. Härligt liv som student. Men det här är sista kursen nu, examensarbetet, och sen så är jag i alla fall färdig. Eller jag har en omtenta, jag ska göra sommar, men den räknas knappt. Så ja. Vi tar väl och går ut så vi får det gjort. Vi är inne igen efter en runda ute och alltså, gud vad varm jag är. Det är svinkallt när man kommer ut. Så man tar på sig hur mycket som helst. Så här, vanta, mössa, nej det är ingen vanta i sig. Men mössa och vinterjacka och nu smiter hund. Ska du ha det kopplat? Ja, du kan inte ha det på dig inomhus. Nej, det är inte så nice. Det är inte så nice. Så, varsågod. Nu är jag tillbaka vid datorn igen och ska plugga. Härligt. Nej. Jag börjar bli lite hungrig också, men får vänta ett tag till, för annars kommer jag bli hungrig en gång till. Då måste vi äta middag typ 2 gånger. Det är lite dumt. Daniel skulle bara åka iväg till Eko tror jag och köpa såna putsservetter till sina glasögon. Nu har han varit iväg i flera timmar. Undrar vad som har hänt. Jag kanske borde fråga var han är någonstans. Jaja. Inte så noga. Kanske får höra av mig snart i alla fall och se vad han hittar på. Men nu ska jag sätta mig här och plugga vidare. Och sen får vi se vad vi ska hitta på. Vi funderar på om jag ska baka lite sen eller något. Göra lite typ bröd eller något. Inget onyttigt. Jag har förresten, just det. Ja, alltså det här har jag gjort så många gånger redan i år. Jag ska bli nyttig, jag ska börja träna och det ena med det andra. Ja. Jag får bara acceptera att jag inte kan vara nyttig och träna typ, för att nej, det går inte. Men nu denna veckan i alla fall, nu är det torsdag idag. Och sen i måndag så har jag faktiskt varit duktig och inte käkat typ såhär kakor, godis eller något sånt överhuvudtaget. Utan jag har tagit, om jag är sugen, typ sötsugen, så har jag tagit lite vindruvor så jag kan sitta och småknapra på. Eller typ delat ett äpple eller något sånt där. Skulle inte påstå att det hjälper mot sötsuget, men skulle påstå att det hjälper mot att småäta typ, eller måste säga. Ja, det är bättre att småäta ett äppel än att typ sitta och småäta en chokladkaka. Tycker jag i alla fall. Tidigare så hade jag som mål, eller vad man ska säga, att jag ska springa, eller ut och springa 3 dagar i veckan minst. Vilket inte går så jättebra för mig.
antingen är det att jag har ont någonstans eller jag är sjuk eller så orkar jag inte till för att jag precis har duschat på morgonen och då orkar jag inte ut och springa för då måste jag duscha en gång till samma dag och det pallar jag inte och bla bla bla. Det ena med det andra, så att jag har alltid anledningar till att inte göra det helt enkelt. Så nu har jag bestämt mig för att jag ska gå ut och gå en halvtimme minst varje dag. Och sen om det blir mer eller mindre, gör jag inte så jättemycket egentligen. Jag var ute och gick här en dag när det blåste som fan, om man får säga så. Så då var jag bara ute i typ 22 minuter. För att, ja, alltså det var så kallt så jag bara undrade typ varför jag ens gick ut. Så då ska jag försöka gå ut i alla fall och gå 30 minuter varje dag. För att det finns ingen bortförklaring till att inte göra det. Ja. Men nu ska jag sätta mig och fortsätta och plugga här, så nu ska jag sluta prata med er. Så hörs vi alldeles strax igen. Så då kör vi lite paus här igen från allt pluggande. Nej, men vi har kommit typ så långt som vi kan nu innan vi ska ha vårt möte med läraren. Så jag tänkte att jag ska ta och skriva ner lite vad som behöver köpas hem typ. En liten inköpslista typ. Så ska vi veckohandla antingen idag eller imorgon. Imorgon förmodligen. Eller kanske idag. Ingen aning. Vi får se. Så jag ska gå igenom kylskåp och skafferi eller vad man ska säga. Allt möjligt här hemma nu och se vad som behöver köpas hem. Mjölk vet jag till exempel alltid behöver köpas hem och fyllas på. Så det ska vi först. Jag är så himla rädd att de helt plötsligt bara ska få för sig att det är karantän. Och sen så, ja men till exempel om de skulle få för sig idag att det är karantän. Man bara, men då ska vi handla imorgon. Vilket innebär att vi typ inte har någon mat hemma idag. Så därför så här. Ifall det ska bli karantän så vill man ju gärna att det ska vara dagen efter. Eller samma dag som man har veckohandlat. Och inte typ sista dagen när man så här, ja, tänkt att handla dagen efter. Men ja, det lär väl inte hända. Jag tänker att de får väl säga till eller något innan. Mjölk, ja men det var ju mycket vi ska handla. Vad har vi mer? Just det, jag behöver knäckebröd till Mio. Han har inga knäckebröd kvar, han är galen i knäckebröd. Färdigt för dagen. Klockan är nu redan 4 och vi börjar bli lite hungriga här så vi håller på att laga lite mat så det blir lite lax. Och sen så har vi lite rotfrukter, potatis och liknande i ugnen. Så det ska bli supergott. Så ja, nu sitter jag mest bara här och chillar och väntar på att maten ska bli klar typ. Så här har vi lagt lite potatis och sådär som håller på att gräddas i ugnen eller vad man ska säga. Och så är det nog dags att sätta på laxen här uppe. För att jag tror att potatisen är färdig om typ 10 minuter. Och sen ska vi, just det, lite sås också. Ska vi se vad som kan passa till det. Typ citron och dill. Vad hände där? Nu är det ny dag helt plötsligt i alla fall. Ja, det blev inte så mycket mer filmande igår för att det hände inte så mycket helt enkelt. Så då skippade jag att filma på kvällen där efter att vi hade ätit och sådär. Men jag tänker att jag fortsätter vloggen idag istället för att det ska bli, ja, att ni får hänga med lite på vad som händer och sådär så att jag inte bara filmar massa hemma. Just nu så sitter jag utanför baronen. Jag ska in här och kolla efter en jacka till min syrra. Så jag tänker att vi drar väl inåt. Nej, jackan fanns inte där inne så det blev bara en supersnabb runda in där. Och de flesta andra affärerna där inne hade inte ens öppnat. Så det är bara att åka hemåt igen för då kan jag inte vänta på. Plus att jag inte ska köpa någonting i alla fall. Så vi tar och åker hemåt. Thank you.
han precis komma innanför dörren innan Daniel skrev att han är färdig på gymmet. Så att ja, det är väl bara att sätta sig i bilen igen och köra mot stan. Jag kom ju precis därifrån då, va? Men vad tisar. Och sen så ska vi hem igen och kolla vad vi har hemma. Och sen ska vi åka till stan igen för att handla. Ja. Yeah. Nu är det faktiskt en stund senare. Jag åkte iväg och hämtade Daniel efter att han hade varit på gymmet innan. Och sen därefter så åkte vi hem lite snabbt och kollade vad vi behövde köpa hem för någonting. Och sen så åkte vi vidare till Maxi och handlade och ja, storhandlade, så det tog ju väldigt lång tid. Och efter det så var båda svinhungriga verkligen. Så då åkte vi hem och så gjorde vi lite hemmagjord hamburgare och pommes och lite sådär. Jättegott verkligen. Och då hade jag ingen tanke på att ens ta upp kameran och filma, utan jag var bara ja, jag ville bara få liksom handlandet gjort och sen bara äta. Ja. Så nu är det efter det då, helt enkelt. Och vi fick för oss nu att vi ville baka lite proteinbar så här en fredagkväll. I brist på annat att göra. Det blev inte så jättefint väder, så vi, ja, vi vill inte riktigt vara ute och hitta på någonting. Och inomhus finns det inte så där jättemycket att göra. Så vi tänker att vi ska baka lite. Och proteinbar är ändå något av det nyttigaste man kan baka, eller om man ska säga, istället för så här kladdkaka eller något liknande. Så Daniel är iväg och köper det som vi behöver till proteinbaren, för att vi hittade ett recept som vi tänkte att vi skulle gå efter. Och då behövde man lite sådär speciella saker som vi inte har hemma, typ chiafrön och vad hade man med, cashewnötter och någon mandelsmör eller vad det var. Lite saker som vi inte har hemma helt enkelt. Så han är iväg och fixar det nu. Och jag har tagit fram de sakerna som vi har hemma. Det står att man skulle ha cashewnötter i, men vi tänker att vi ska ta lite alla möjliga nötter. Så vi har lite cashewnötter, lite hasselnötter, lite vanliga mandel. Och så ska man även ha kokos och honung och ja, lite allt möjligt i. Så ja, jag tänker att vi fortsätter väl att baka sen när vi har fått hem alla ingredienserna helt enkelt. Så då har vi allting hemma äntligen. Så jag tänker att vi kör igång. Och vi kommer gå efter ett recept som heter proteinbas med choklad och nötter. Och självklart så länkar vi det här nere i beskrivningen. Så det första vi ska göra är att vi ska hacka lite nötter eller mandel och sådär. Så då har vi både cashewnötter, hasselnötter och vanlig mandel. Så jag tänker att vi blandar dem lite och hackar upp. Och under tiden som jag hackar nötterna där, så tänker jag att vi kan blanda alla torringredienser i en skål. Så då börjar vi med kokosflingor. Och då ska det vara en deciliter egentligen, så då tar vi två. Helt enkelt. Ingredienser här, så nu ska vi ta och smälta kokosolja. Och då ska vi bara en deciliter kokosolja, eftersom att det blir dubbelsalt. Så då antar jag att vi smälter det bara i en kastrull. Så nu har vi fått i kokosolja här, så nu bara sätter vi den på värmning lite snabbt. Och jag vet att det kommer gå väldigt snabbt, eftersom att kokosolja typ nästan smälter av minsta lilla värme. Så ja, det är bara att vänta. Försöker du få det att se proffsigt ut när du hackar så snabbt? Nu är alla torra ingredienserna blandade och nötterna hackade och även kokosoljan är smält. Så nu ska vi bara blanda ihop allting. Så då häller vi i det och sen så ska vi även ha honung och sen har vi allting i. Så du kan väl få hälla i honung. Du har inte glömt chiafrön? Nej. Jag har tagit det två gånger för jag glömde. Eller jag tog bara hälften av receptet först, eftersom att jag glömde att vi skulle göra dubbelsats. Så då, ja. Fyra matskedar i alla fall. Så nu ska vi bara gegga ihop det här till en ja, vad det nu ska bli, en massa eller något. Så vi ser om vi behöver mer kokosolja eller om vi tror att det kommer kunna sitta ihop. Och sen så ska detta in i frysen i en halvtimme typ. Så nu måste vi leta upp någon bra form och sen så ska vi bara trycka ut den i formen typ och sen in i frysen.
allt det handlar om. Hallå? Hallå, Lotta. Vem